Det står en leksak på i bokhyllan, ytterligare en leksak här. Kan du få den att köpa? Det lyser en röd lampa på den. Kan du få den att köpa där? Ja, öppna dörren. Öppna dörren. Öppna dörren. Bättre kan du. Ja, mer. Täj allt du har. Kan du backa undan lite? Kan du backa undan? Kan du få den i bokhyllan att köpa? Eller den i trappen? Öppna dörren. Öppna dörren, bättre kan du. Ja, ta i. Gå fram till den hyllan som är här. Som jag lyser på nu. Gå till det ljuset där och så den röda lampan. Öppna. Nära.
Vill du vara så snäll och öppna toalettdörren? Öppna dörren. Jag vet att du kan öppna. Vi kör lite Ghost Radio. Har vi någon hos oss här? Du som är här, kan du göra något ljud ifrån dig? Knackningar i väggen eller något annat, öppna en dörr. Kan du stänga in till toan där inne? Kan du stänga den dörren? Vi har två leksaker i en bokhylla här vid två foton. Kan du få dem att blinka eller på något sätt? Bor du här? Och jag vill veta vad du har för anknytning till det här huset. Är du släkt med personen som bor här? Och på vilket vis i så fall? Kan du tala om det för mig?
Öppna dörren. Kan du göra det? Ta all kraft och energi du har. Öppna dörren. Bättre kan du. Jag är närvaro. Vad heter du för något? Vi är inte farliga. Vi vet att du är hos oss. Kan du tala om mitt namn? Ja, kom närmare. Jättebra, kom närmare. Jättebra. Och du ska filma in lite försiktigt mot utgångarna. Kan du visa dig? Gör ett högt ljud. Om jag knackar, kan du knacka tillbaks? Du får göra vad du vill med mig. Riva, klösa. Slänga av med kepsen. Kom fram till oss istället. Och jag vill veta vem du är. Det känns som den dörren. Inte det kalla rummet. Jag får väg upp någonstans. Du får gärna öppna den. Men jag känns det, så har det är någonting. Han har varit på insidan där. Jag vet inte. Hallen och innanför den dörren. Du får gärna öppna, det gör ingenting. Jag vill att du kommer fram till oss här nu. Eller så stänger jag av denna. Jag har en leksak inne i sovrummet också i trappen. Kan du få den att börja tjuta? För då vet jag var du är någonstans här. Gå in dit så är du snäll.
Vet du om att du är död? Okej. Om du är en snäll person så vill jag att du får den en av leksakerna i bokhyllan att blinka. Perfekt.
Åh, vad kallt det här. Kan du få den att köpa en gång till? Då skulle jag bli jätteglad. Du kan stå lite här inne. Nu kommer jag in här i rummet igen. Du som var här i sovrummet innan, vad heter du för något? Kan du tala om ditt namn? Då bryter jag här. Så, då kör vi sista. Denna gången så stannar man här. Kvinnan vi pratade med innan. Kan du komma tillbaka? Och kvinnan vi pratade med innan, jag skulle jättegärna vilja att du gör utslag på någon av leksakerna, de här mätarna som är i den bokhyllan här, eller vad nu är. Så jag vet att du är här. Eller har vi mannen här inne? Kan någon av er banka riktigt hårt på någon dörr eller en ruta här? Och jag är också nyfiken på om det finns något barn här inne. Och finns det barn här inne, så vill jag ha ett tecken. Då vill jag att ni också gör utslag på någon av mätarna som är här inne.
Är det ingen som vill komma fram och visa sig på något vis? Jag skulle jättegärna vilja ha ett namn på en av pojkarna. Då har vi kontakt igen med närvaro. Vem har vi här nu? Nu hörde inte jag vad du sa. Kan du ta det igen? Det är en annan man. Utslag på kort. Utslag på kortformätaren. Vill du att vi ska åka härifrån? Ge utslag på mätaren om du vill att vi ska åka härifrån. Vem är det jag kommunicerar med? Om du är snäll, ge utslag. Sidorna. Sidorna. Du får gå oss ut. Jag kan inte filma knappt. Jag försvann han. Var en annan man där en gång. Nu försvann du ifrån oss. Kan du komma tillbaks? Hur många är ni som är här inne i rummet nu? Kan ni tala om det? Tre stycken. Är ni tre? Dig som vi pratade med nyss, säger du
släkt på något vis med henne som, med hon som bor här. Eller är du en vän? Eller har du arbetat ihop med henne? Gå upp till rött om du vill att vi åker hem. Är ni trötta på oss? Jag skulle bli jättetacksam om ni gjorde ett högt ljud. Så jag vet vad ni är. Eller du. Vad heter du? Kirurg. Mm-hmm. Är du en doktor? Eller har du legat på sjukhus? Har du genomgått någon operation? En annan man denna gång. Den tredje mannen vi får ta på honom. Har du blivit opererad? Och var på kroppen i så fall? Är det hjärtat? Något ben? Ljuset. Ja, gå till ljuset. Ser du ljuset? Det är inget farligt att gå mot ljuset. Om du ser ljuset så gå mot det. Gänget. Ska gänget gå mot ljuset? Är ni många? Det borde stryka ut till något annat. Du förstör för mig. Va? Du förstör för mig. Jag bara prickar. Ja, då är det någonting här. Är det definitivt? Jag känner av det så väldigt fel. De tre... Känner du det? Ja. De tre prickarna som lyser här, det är tre leksaker. Jag är utslag på dem om ni vill att vi åker hem. Kom igen nu. För gör ni utslag på någon av mätarna här som vi har, så lämnar vi er i fred. För det är nämligen så att vi ska till kyrkan senare. Och det skulle vara jättetrevligt om ni följde med. Och ni får även följa med oss hem om ni vill.
Om ni vill följa med oss hem, så ge utslag på någon av mätarna. Är tystnad ett tecken på att ni vill vara i fred? Ge utslag. För i så fall bryter vi här och så lämnar vi er i fred. Så åker vi hem. Då tackar jag för oss. Tack så mycket. Tack så mycket. Kan du komma fram och riva mig i nacken? Gör ett högt ljud. Jättebra. Men om du är en man, kom fram, putta mig då. Eller rör vid mig på något sätt. Du får göra vad du vill. Det står en annan leksak jämte där med en röd lampa på. Kan du få den att tjuta? Om det är en kvinna som är här, kan du få den till att tjuta då? Eller den i trappen till övervåningen. Eller kan du knacka på någon ruta som är här? Vi gör så att då kör vi lite Ghost Radio igen. Klockan börjar närma sig 1:30. Då drar vi igång. Du som gjorde att K2-mätaren blinkade, kan vi få kontakt med dig? Jättebra. Men jag vill att du går fram till den andra leksaken. Så den tjuter. Om du vill att vi ska gå härifrån, så vill jag att vi utslår på alla våra mätare som är här i rummet.
För då respekterar jag det. Och då åker vi härifrån. Så lämnar jag er i fred. Hur många är ni här inne? Är ni många? Utslag på kortformätan. Fick du med det här? Nej. Det är så blurrigt detta rum. Vem eller vilka har vi med oss? Kan du ge utslag om någon utav mätarna i hyllan? Om ni vill att det ska vara kvar. Jag har utslag på någon av mätarna om ni vill att vi ska åka hem. Tack. Trevligt. Vem har vi här? Pannan. Pannan. Ja, det känns lite i pannan faktiskt, ärligt talat. Vad heter du för något? En kvinna, va? Kanske. Ja, då var det. Bor du här? Förföra. Förföra? Försök, är det någon du försöker förföra? Och vem är den personen i så fall? Är det din man?
Mycket riktigt, utslag på portformätaren. Vad heter din man? Pojk. Vilka pojkar är det? Är det dina pojkar? Har dina pojkar bott i det här huset? Ja. Kan du nämna något namn på pojkarna? Sittande. Var sitter de någonstans? Är det i soffan? Eller här vid bordet? Vid bordet. Bordet. Hur många är de? Gängen. Eller gången. Ett gäng. Gängen. Så. Mm. Då är det många med andra ord. Är de fler än tre? Är de fem? Månen. Du? Jag? Vad är det med mig? Vill du mig illa? Lägret. Vill du att jag går till lägret? Och var ligger det någonstans? Får jag fråga hur gammal du är? Därför. Ja, det var ju ett svar. Heter du Greta? Krypande. Vem är det som kryper? Skrikbar. Vet du mitt namn? Slå mig. Nej, jag vill inte slå dig. Det vill jag inte göra. Ja, då bryter vi lite grann här och väntar en liten stund. Så jag tackar för mig.